tror han gillar sin lilla slott. Välkommen till en ny liten vlogg. Efter den andra vloggen som jag la upp häromdagen så fick jag jättemycket ångest. Så dumt egentligen. Men det är mina p-piller, jag skyller på dem. Jag är inte riktigt mig själv just nu. Jag är väldigt självkritisk och lite osäker. Jag tänkte tre saker. Vårt hem just nu är inte så fint. Det är mörkt, vi har inte så mycket naturligt dagsljus som kommer in. Så här är det. Vi hade ganska mycket planer för det här just när vi köpte det. Men vi ska flytta hem om typ 5-6 månader. Det var någonting som kom ganska plötsligt. Vi har bestämt oss, det kommer hända 100%. Så vi kommer inte lägga ner pengar på att fixa det här lilla huset. Jag får se, jag kanske klickar hem lite kuddar, men annars känns det liksom inte som att det är någon idé. Nya kuddar. Tulpaner hade jag i min förra vlogg i köket. Jag vet att det är en vårblomma. Man ska inte ha det i augusti, nästan september. Men det var den enda, alltså matbutiken hade inga blommor som inte var typ fula liljor. Så blev det dem och så ångrar vi på en gång, men så nu kan jag inte slänga dem. Samma. Jag vet inte, det passar bra. Inga tulpaner. Tredje sista saken innan vi kör igång vloggen, det är att just det, mitt hår är gult. Alltså det är inte lika gult i verkligheten, men jag försöker hitta en lite varmare ton för jag tycker jag passar lite bättre i det. Usch, vilken äcklig fågel. De har ju mycket bättre liksom tvål och såna här grejer här, alltså billigare ska jag säga, och bulk, man kan köpa mer. Men det är också lite kul att åka hit, det är så mycket folk och dåligt för corona såklart, men ändå lite kul att komma ut tycker jag. Sen är det Whole Foods och Sprouts och sådär, mysigt när man bara ska handla lite grann. Men ska man göra en ordentlig liksom storhandling, Svensson, så är Walmart ändå bäst tycker jag. Så då går vi in. Det är så jäkla oskigt ute. Roligt, jag åker iväg på sån här ärenden för att jag ska få lite så här härlig ensamtid. Så är det bara att man blir supersvettig, helt slut. Och det är verkligen bara jobbigt. Jag har köpt i alla fall nya kuddar. Hittade ironiskt nog. Jävlar. Det är på Walmart. Så nu ska jag hem och slänga tulpanerna. Fram med den torkade veten, mina nya kuddar, tända ett ljus. Städa. Var det gott? Var det gott med lite mat? Va? Ska du le lite mer? Du ler inte så mycket. Nej. Är det förstoppningen? Jag ska gå ut och gå. Jag har mina nya träningskläder från Stronger. Gillar mycket skarpt. Vi får se hur länge jag orkar hålla kameran så här. Jag vill ändå bara prata lite grann om det här med hur det har varit att bo i USA så här länge. Och så dels är det så att jag har ju drömt om att bo här i större delen av mitt liv. Och kämpat ganska mycket för att faktiskt kunna bo här och få visum. Och men hela min stor del av mitt liv har varit en kamp om att bo i USA. Och en dröm om det. Sen klart, drömmar ändras. Vilket jag har gjort nu. Jag drömmer inte om att bo här längre. Jag har gjort det. Jag har gjort min grej. Jag har tagit utbildningar. Jag har tagit 3 utbildningar. Jag har jobbat på Disney World och fått barn. Och det är liksom, mycket har hänt. Men någonting som har varit väldigt tufft. Jag har pratat längst men jag har inte filmat. Jag vill bara säga att jag, min kompis ringde så det avbröts. Det här med att bo i Sverige är ju faktiskt väldigt skönt. För att när man har väldigt mycket ambitioner och är en kreativ person och vill mycket med livet. Så tänker man så här, åh USA, coolt, där kan man göra massa grejer. Jag kan jobba som skådis i Hollywood, jag kan bli producent, jag kan
gud, det finns massa möjligheter i USA. Och så flyttar man dit och inser att jobbvisum är så otroligt svårt att få. Du får inget jobbvisum i skolan. Så att under mina 5 år i skolan kunde jag inte jobba utanför skolan. Det vill säga ingenting. Och 2 år efter skolan fick jag jobba. Och då var jag på Disney World och jag jobbade med kändisar och fantastiska skådespelare. Då utnyttjade jag de 2 åren genom att jobba. Och fick tillbaka ambitioner igen och tänkte, åh, livet är gött. Sen förlorade jag det visumet och då... Helt plötsligt igen så var det så här, jaha, jag får inte göra någonting. Och man glömmer av det så mycket också. Att man sitter hemma och tänker, åh, gud vad ball, det här ska jag drömma om att jobba med. Jag ska åka tillbaka till Kalifornien och jag ska bli en regissör på det här tv-programmet. Och jag ska bli skådis. Och bara, just det, jag får inte. Alltså, det eviga, det här att man vill så mycket men får ingenting. Man blir lite lam till slut. Så det ska bli väldigt skönt att komma till Sverige på den anledningen att jag kan bli bullbagare på ett café. Jag kan bli producent på ett stort mediehus i Stockholm. Jag kan göra precis vad jag vill. Och mina ambitioner kan faktiskt få lite utrymme igen. Jag kan drömma igen. Jag kan göra saker. Inte bara sitta hemma och tänka vad jag ska laga till middag. Ja, dramakursen i och för sig. Dramakursen är jättekul. Men jag kan inte heller bry mig med den så mycket för att jag kan bara jobba med svenskar och jag bor i USA och det är liksom inte så lätt. Så att det känns toppen. Nu ska jag in till grabbarna och äta middag. Kanske sushi, tror jag. Är det någon som ska bada, bada? Är det någon som ska bada, bada? I sin lilla man. Det här är väldigt bra. Jag ska ta Albas egna märke. Väldigt bra, måste jag säga. Eller hur?